Ah, synker det. Nej, synker det. Nej. Någon som heter Öl har addat mig. Jag ska acceptera honom bara för att han heter Öl. Ja, oh, please. Ja, jag kan inte lyssna nu. Det blir en halvtimme så går jag äta nu. Alltså Emilie, du borde bli en sån här komiker som står på en scen med mikrofon och bara... Med brollor. Ja, men... I'm from Polen. Åh, oh, nej. Ah, kappa. Du är svensk, din lilla jävel. Man hör det på honom. Du sa att han är från Ryssland. Ja, Ruski Federation. Hallå, är du från Sverige eller är du Russia Federation? Okay, I'm from Russia Federation. From Moscow. But you sound like a Swedish boy. Troller. What's your name? No. Blues, squeak, squeaky. Oh, nej. Squeaky from Russia Federation. Vi är med två ryssar. Vi kommer två ryssar. Ja! Och den här mappen också. Oh my god. Hallå dock folk och välkomna till en ny video. Idag ska vi spela competitive och vi kör på Overpass med Edvard. Och Emilio, ni vet han som blev vackbannad. Ja. Så vi spelar Powerpass, jag har inte spelat på den här banan på jävligt länge. Jag har inte spelat någonting idag, jag har inte spelat någonting igår. Så det här kommer gå skitdåligt, så mina stats kommer vara jättedåliga. Jag kan redan säga det nu liksom, så ja, då vet ni det. Bra, hej, hörs, hej. Fuck you, why are you blocked? I help you man, I help you man. Nu, ah hello, få ska 30. Ah! Han är ju här. Fuck! Good. Tar han det här och donnar mina pungkulor alltså. Det är mig. Åh! Hinner han? Nej! Nej, ja, nej! Nej, jag måste donna! Nice work. Ja, men jag donnar dem då. Jag vill ha donna med paper. Federation! Flash incoming. Och du räddar ju, dödar ju mig! Men jag... Jag har aktat en i lekhus också. Lekhus? Va? Fan, tribbolit! Vart fan är de någonstans? De är ju överallt. Ja, okej, vi har 2-0. Nice. Jag har fan MVP. Åh, en lekhus, en lekhus. Men lekhus, vad är det för jävla namn? Men Timbolit, vad fan, du ska nejma allting. Nejma. Oj, nej. Timbolit. Nej, vad fan heter det på? Det är Playgun. Parkjäveln, säger vi. What is parkjäveln? Sista är parkjäveln. Can you take my EVP? 35,000 brorsan. You don't take my fucking... You give my EVP! Han är 60. Bra, en till. Behind you, prank. Åh, han är dum i huvudet. Nice! Okej, vi har 4-0 grabbar. Alltså jag säger det nu. 16-0. Vi kommer vinna. 16-0. Nej, inte. Jo. Du fucka. Och om ni undrar vad som hänt med min Dragon Lore. Jag blev skammad på min Dragon Lore. Så nu har jag bara en AVP Cortisera. Den suger. Men om ni undrar vem det var som skammade mig så... Jag lägger upp så här bildbevis nu på skärmen. Så ser ni vem som skammade. Anto, vi ska fejka så här konversationen. Att du skriver så bara hej, jag från din AVP. Ja, oh, en iskål. Jävlar vad du säger, alltså. Kolla på det. Han savade min röv, alltså. One hippie. Lodge B. Behind you. Farbron, behind you. Men håll käft. Frank. Nice! Row, jag sköt honom. Row your boat. Håll käft där! Kan ju säga att de har fucking AVP i alla fall. Hon hade. Men jag vet inte, jag vill rosta det också, men jag kommer inte på någonting. Haha, faller du exposad? Vi köper väl, eller? Ja, men ni kan ju säga att han är AVP. Kan ni döda någon? Kan ni döda någon? Nu går de, åh, alltså är det ett fucking prank, eller? Jävla Jockeboy, alltså! Purple. Do you know who Jockeboy is? What is it? Jockeboy. A YouTuber. Ah. You know who that guy is? He's doing pranks. On YouTube. Do you know who Bröderna Berg is? It's Jocke Boys brothers. And they want Jocke Boy to give them 75,000 brorsan. Alltså han typ leker typ att fatta. If you were a Jocke Boy, would you give Bröderna Berg 75,000 brorsan? Wow. Han är helt... Åh nej! It's brand bro. Alltså vad är det med den här snubben alltså? Emilio! Va? Vad är det? No. Du svarar ju inte din punkskalle. Jag ska...
Stay with me. Varför nejdar du mig? För att jag kan! VA? Såg ni? Nej. What the fuck? Fucking Steve! Vad gör han? Alltså han är så jävla... Vad gör han? Så jävla kom! Kan du säga 75 000 brorsan? Again, please. 75 000 brorsan. 75 000 brorsan. Jag tror han är typ svensk. Ja. Jag tror också, nej! Jag tror fan inte det. Vad fan sa han? What the fuck? Han bara, I have seen songs and porno. Nej, han är fan inte ryss alltså. Han låter som inte thailändare eller något. Connecta. Nej, du är så jävla dålig. Dö, dö, dö! Hoppas du dö. Han hinner inte, han är inte. Nej! Fan, jag är så dålig! Patronen kan ha 20 sekunder. Han sprang iväg. Bobby? It's Bobby från Norge. It's Bobby? Bobby? Перестал лагать, когда из дискорда вышел, так все. Han är ju inte svensk. Ja, han är ju... Alltså, vad fan... BAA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 
fucking... Suka! C, D, E, F, G, yo. Come on now, come on. Behind you, behind you, behind you. Brian. Run! Oh! Can we kiss? No, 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 no. Bra, Edward! Yay! Okay, bra. This is the rundan. 10-5. Not you, yellow. Show! Yellow! Yeah, what? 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 Nice, M4. One long, one play park Tivoli. Play park Tivoli? Vad fan är det jävla? Okej, vi har 10-5, jag är ändå nöjd. Jag har inte fått en kill på typ 10-10 runder, men skitsamma. Mitt lag carryar mig, så ja, det är lugnt, det är lugnt. Men Samuel, hoppa. Öppna fönstret och hoppa. Alla är B, all B, all B. Va? Den där Steve alltså. Wow. Se patronen som spappat rätt. Se patronen, se patronen. Vad fan är du, jävla häst? Yes, en fralla. Men ost. Ja, jag glömde bomben. Men då var det. Alltså han har ju sprungit till andra sina fan jordklot, för helvete. Men det låter som att du har fått en kråka i halsen. Jag har gått en kråka i min hals. Nej! Stod vi slow? Oj. No time, bro. Oh, yeah, no time. Och det är jag, det är Marlene. Fan, kan vara så snabb? Ja. Då jag! Bra lag. Bra lag. Vi slow. Nej! Va? Va? Jag hade 19 AP. Men du är han 2 HP. Jag har 19, yes. Jag har 2 HP, du har ju fan 15, var glad. 2 HP asfalt. AJ! Jag är hungrig. Hallå, de kommer ju vinna över oss. Jag vet ju. Men flytta på mig! Svabben! No, no, no. Åh! Oh. Woo! Alltså Emilio, du ska alltid vara sist. Nej, kan du någon gång komma? Nej, nu ger jag upp. Ja, jag ser vad som där. Sitter jag här och kollar på det här staketet. Och blåbar står och kollar vad fan gör du. Hoppa. Ja, hur, vad? Jag sköt han i huvudet! Vi kommer förlora, det Antons fel. Together we can do this. I have a pineapple. One Hey, Oxbone, what the fuck is going on in here? Скрика не заходит уже. Бомба посередине стоит.
Nice! Oj, woo! Nice. Let's go boy! Tänk så rankar jag global. Alltså jag, bara jag är över Emilio så är jag, då är jag nöjd. Då är jag nöjd. Chef! För Emilio... Det är inte svårt. Nej, jag vet, jag vet. Med 75 000 brorsan. Jag ringer Matte nu. Hallå? Grabbar, jag spelar in en video. Kolla. Потому что тут не было той игрушки, которая орает всю игру. Все просто нормально играли. Ни име! Я не име, сей нотинг, сей нот! Эй, all right, boys! Jävlar vad de skrek! Vad fan hände? Matt, de vet vad han... Jag vet inte, Matte var på bussen så kom det fram typ 20 sims som sitter och skrek. Fan, jag skulle få panik. Jävlar, mitt bord kommer fan gå sönder så jag bankar sen. I alla fall, den här matchen, den var ändå nice, jag diggade den. Vi vann, det var kul att träffa lite subs där i slutet. Jag vet inte vad jag snackar om. Skitsamma, om du diggar videon, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Skulle kunna nå upp till 2000 likes, så vore fett nice. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya, så hörs och syns i nästa video. Ha det bra, hej! Hörs, hej!